morgon, älskling. Är det något nytt viktigt som har hänt i världen? Nej, gammelsmurfen ramlar ner i brunnen här. Men... ja, de har fått upp han nu. Åh, vilken tur du. Alltså, jag tycker det här är fel att kalla det för barnkanaler. Det är välgjord underhållning. Fint utmejslade karaktärer och finurliga vändningar i intrigen. Var ska du? Det är måndag, du vet, jag ska jobba. Stackare. Fortfarande kvar i ekorrhjulet. Hur länge sedan var det de la ner posten nu, Gustav? Ja, jag vet inte, 2 år sedan kanske, så där 67 dagar och ja, 12 timmar sedan. Just det, och vad har du gjort sedan dess? Förutom att demonstrera för att få det öppnat igen. Jag har väntat för att kunna se klart. Om jag ska mig ut på arbetsmarknaden igen så vill inte jag låta mig förföras av någon flashig yta. Du tycker att du gjorde det när du fick jobbet på posten? Nej, men det hade varit väldigt lätt hänt. Du menar cykel direkt, uniform, rabatt på frimärken. Jag måste gå nu. Kan inte du låta Lina sova ut? För John och hon kom så sent hem från London i natt. Ja, då blir det en massa skryt i middagen ikväll. John är snäll och att han dessutom råkar vara framgångsrik. Det ska väl vi bara vara glada för. Jo, jag vet det bara det. Jag tycker att han har sån pipig röst. Det spelar ingen roll vem än Lina tycker om. För du har bara bestämt dig för att du ska hitta något fel på dem. Han har väl ingen pipig röst? Ja, okej, okay, men något ska jag hitta. Ge mig lite tid bara. Vi ska tyvärr bryta sändningen för senaste minuten angående kärnkraftsolyckan i Barsen. Oh. Det är du som är Gustav, va? Ja, och du måste vara den lilla flickan i Poltergeist. Det är jag som är Greta. Ja, jag vet. Jag hörde att ni kom hem från London i natt. Ja. Har du varit i London någon gång? Ja då. Många gånger. Har du inte. Lina säger att du aldrig har varit utomlands. Ja, okej då. Men till skillnad från alla andra människor som flänger runt här i världen så trivs jag bäst i Sverige. Och det är ingenting att skämmas för. Inte så mycket i alla fall. Jag har varit i New York och Berlin också. Ja. Kul. Men nu har ni ju förstått att Vivalla är det bästa stället på jorden att bo på. Nej, men pappa och Lina har fått jobb i Örebro. Ja, ja. Och du vet, det betyder att du och jag kommer att ses en hel del. Jag vet. Mm. Men Lina har sagt att det finns bra saker här också. Mm. Oj, klockan är 9. Gillar du Scooby-Doo? Bara de gamla. Exakt. Jag drömmer mardrömmen att tänka på den här filmen de gjorde med riktiga människor. Greta, får jag fråga en sak till? Visst. Mm. Tycker du att det är för tidigt att äta popcorn klockan 9 på morgonen? Det är aldrig för tidigt för popcorn. Rätt! Precis vad jag brukar säga till Lena, men hon har låst sig vid någon slags eftermaten-princip. Smör eller utan? Smör. Rätt igen! Jag tror att du och jag kommer komma mycket bra överens. Jag vet inte. Antingen så är det villor som är för dyra eller så är det lägenheter som är för små. Det verkar liksom inte finnas någon mellan. Du får ha lite tålamod, Lina. Tack så mycket. Det är klart att det dyker upp någonting som kommer att passa er. Men det är väl klart att det gör. Vi har bara letat en dag. Ja. Vad roligt förresten att Gustav och Greta kommer så bra överens. Ja, visst är det. Vart var det de skulle åka? De skulle till marknaden nere i stan. Det var länge sedan jag såg pappa på så bra humör. Ja, men det är väl klart. Nu får han ju med sig någon i hoppborgen. Jo, just det. De visar ett hus till ikväll klockan 7. Jag tänkte att vi kunde ta med Greta och titta. Nej, men kan inte ni åka själva då? Om det är fint så kan jag titta imorgon. Jo, visst. Är det okej om vi sover här en natt till då? Jag menar, annars kan vi ju ta in på hotell. Nej, men det är väl klart att vi ska bo här. Max kommer förbi ikväll också och äter middag. Åh, vad kul. Mm. Han börjar på det nya jobbet där. Ja, fast jag tror inte vi ska prata om det så mycket för pappa blir så ledsen. För att Max har fått jobb på SE-banken? Nej, för att Gustav hade nog, ja, hoppats lite grann att Max skulle bli brevbärare. Liksom. Det behövs inga brevbärare längre. Nej, men tsch! Får aldrig säga det så pappa hör. Herregud, han är som ett stort barn. Du ska veta det att han har mognat betydligt sen ni flyttade hemifrån. Lena! Ja? Har du lite kontanter? Killen med hoppborg står här ute och är lite tjurig. Va,
Varför det? Har du inte betalt? Borgjäveln sprack. Fruktansvärt dålig kvalitet nu för tiden. Hej. Hej. Ja, ge mig 2000 så pratar jag inte med om saker. Du tror inte att John kommer att tycka det är tråkigt att bo på en sån liten plats då? Nej, han har suttit i storstäder i jobbet hela tiden. Han kommer tycka att det är skönt att komma hem till något lugnt ställe. Mm. Och vi tycker att det är så roligt. Tänk att få ha er så nära. Ja, nu vet jag vad du tänker. Men jag kan prata med pappa så att han inte ska störa er allt för mycket. Jag lovar. Ja, men John har inte hittat varandra riktigt än. Säger han någonting om John? Nej. Nej. Det är väl hans yrke i så fall. Därför att pappa har inte så mycket erfarenhet av sånt där. Han förstår helt enkelt inte varför en dirigent behövs. Nej, men om han orkade lyssna så skulle John kunna förklara det för honom. Jag tror nog inte pappa skulle förstå i alla fall. Sen. Väldigt talat så har man ju tänkt tanken själv när man har sett dem stå där framme. Liksom. Hur viktigt kan det vara? Vad menar du? Nej, men alltså, nu pratar ju inte jag om Johns kompetens, för han är ju jätteduktig. Utan, alltså, vad jag menar är att det kan vara intressant. Eller jag menar att det kunde vara väldigt spännande att se om det hade blivit... Alltså, det kunde vara intressant att se om det skulle bli någon skillnad. Jag menar, om han skulle gå ut därifrån. Alltså, om han skulle lämna plats. Men herregud, vad detta var känns. Hej! Kul att titta vad stora blivit. Sluta. Jag kommer direkt från jobbet och då måste jag klä mig så här. Grattis till bankjobbet. Ja, inte så högt. Vadå? Jaha. Oj då. Kapitalet klär sina lakejer med klass. Jag har längtat efter dig också, pappa. Gubben, kom hit. Oj, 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 vad stilig du skulle vara i en äkta svensk postuniform. Jag vet. Du är ung, då måste man göra tokiga grejer. Testa. En del av åker jorden runt, du går på handelshögskolan. Jag är klar med min utbildning och jag tror att du måste acceptera att jag jobbar på bank. Jo, för att någon utnyttjade sina kontakter. Du, jag har knappt pratat med någon på banken sedan jag slutade där. Det här har Max ordnat helt på egen hand. Ja, jag vet. Och jag är ledsen att det inte fanns där för dig, gubben. Du har inte behövt gå så här långt. Först ska ju förslaget då bli klart i utskottet och sen ska det upp i kommunfullmäktige. Och om det då får majoritet där, då hamnar det på mitt bord. Vad tråkigt. Vadå? Ja, men jag var politiker. Du bestämmer ju egentligen inte. Vad menar du nu? De blir ju hela tiden en massa andra människor som ska lägga sig i. Vad är det då för märkvärdigt med det där jobbet? Jag vill aldrig säga att det är märkvärdigt. Det är ju du som har skrivit upp för Pettersson och sagt att din fru bestämmer över hela Örebro. Nej, så uttryckte jag mig faktiskt inte alls. Jag sa till honom att om han inte gjorde som jag sa så skulle du, alltså rent teoretiskt, kunna lägga ringleden runt hans hus. Jag hade aldrig kunnat tänka mig att du skulle ha karriär inom politiken, mamma. Men älskling, jag har suttit 2,5 år i kommunfullmäktige, det är allt. Ja. Saknar du inte banken? Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag hade det bra där, men... Ja, men nu känns det som att mina åsikter kan förändra människors liv. Alltså, jag sitter här och tänker... Unga, tycker inte ni att det är lite roligt att mamma fick frågan om att sitta i en borgerlig konstellation? Vad är det för roligt med det? Ja, med tanke på att vår familj alltid har röstat på Socialdemokraterna. Lena. Men Lena, varför säger du ingenting? Alltså, du kan väl inte på fullt allvar mena att du tror att jag hade fått det här jobbet om jag hade varit socialdemokrat? Ja, men du har ju alltid röstat på Socialdemokraterna. Men jag har väl aldrig röstat på Socialdemokraterna? Men det måste man ju. Menar du att du har ljugit för mig alla dessa år? Jag har inte ljugit, men jag har undvikit ämnet för din hälsas skull. Om du hade frågat mig så hade jag naturligtvis svarat. Ja, då frågar jag nu här. Visst. Vilka röstar du på? Folkpartiet. Jaha, okej. Okay. Mm. Så du vill att man ska bränna alla dagis, ha elitskolor, de som blir sjuka för att skylla sig själva då? Kul.
Hur länge sedan var det du läste en politisk artikel? Ja, politik vill man inte läsa om. Det har man här. Vad är det med er då? Vad är ni för någonting? Nazister? Det är inte så jättestor skillnad mellan partierna längre. Ja, vi har ju marknadsekonomi och då är det vissa regler som gäller. Det är inte klokt det här med husen i alla fall. Det här huset som vi tittade på förra veckan, som vi tyckte var lite fint sådär, har gått upp till över 2 miljoner kronor nu. Ja, så är det samhälle din mamma har skapat. Utan de rika roffar åt sig och vi andra får stå och titta på. Bra jobbat, älskling. Lina, tror jag kan åka med dig och Johnny in till stan sen. Nej, men vi sover här en natt till. Ja, men gud, kan sova i ditt gamla rum, gubben. Det står ju alltid ledigt, det vet du ju. Ja, men sover inte Greta och Johnny? Ja, men Greta kan sova in hos Lina och John kan ligga i trädgården. Nej, nej, men jag menar, nej då, jag bara menar så att Max, du kan ligga i min säng så kan jag ligga i soffan. Hej. Var det det? Var det fint? Ja. Åh, vad kul. Ja, men åk och titta på det sista huset också då, så kommer du hit sen. Ja, okej. Okay. Jag älskar dig. Ja, jag älskar dig. Nej, inte nu. Ja, puss, puss. Hejdå. Hejdå. Förlåt. Nej. Men ändå, tänk. Tänk vad trevligt vi har här nu när vi sitter alla fyra tillsammans. Skoja, prata så här. Det är ju så här det ska vara. Eller hur? Unga, jag har en idé. Vad skulle ni säga om att flytta tillbaka till era gamla rum? Ha? Och du gör slut med den här jag. Okay? Så blir det vi fyra som förr. Bara vi. Jag förstår att det kommer lite plötsligt, okej? Okay? Och jag har all respekt för att ni gärna vill gå vidare med er egna liv. Sånt är viktigt. Oh, ja. Och helt naturligt på sitt sorgliga vis. Är det någon som vill ha glass? Ja, det är på glasås. Den är slut. Du tog det sista till filen i morse. Nej, men jag har reservtub. I bokhyllan. Hämtar du, Max? Var är den då? Vad tror du? Det är ingen leta naturligtvis. Bakom Per Ahlmarks diktsamling. Jag tyckte du sa till Max att du skulle sova i soffan. Men det sa ju bara för att han skulle stanna kvar här. Tänk att han fortfarande går på de där enkla grejerna. Jag tycker det är fint att ha dem här. Såna här dagar kan man leva på länge. Tänk att vi hade det så här jämnt förut. Men då var det så självklart så man tänkte inte på hur roligt det var. Du, jag satt och funderade förr. Kommer du ihåg att vi sa att när vi blir äldre så skulle vi flytta in till Örebro? Ja. För att komma närmare teatern och biograferna. Eiravallen, korvkiosken. Är inte vi äldre nu då? Ja, du kanske. Men jag är konstigt nog samma. För det slog mig bara plötsligt så där att det är ju faktiskt ett hus i den här prisklassen som de letar efter. Du menar vårt hus? Ja. Menar du att vi ska sälja vårt hus till Lina och Jim? John, varför inte? Det är ju för stort för oss nu. Ja, men det vet inte det handlar om. Skulle vi överge vårt hem? Vad är detta? Nej. Först blir jag med barn och sen jobbet. Och nu ska jag lämna mitt hem också. Nej, men älskling, lugna ner dig. Det är ju så här det är. Med jämna mellanrum så måste man ju börja om och det är bra. Tänk när du och jag träffades och vi skulle flytta. Det vill du inte heller. Nej, det var ju faktiskt inte helt säker. Ja, du, helt säker. Din pappa och jag fick faktiskt släpa dig ur ditt gamla rum. Och sen när vi kom till vår lilla lägenhet, då blev det ju jättebra. Ja, men alla minnen vi har härifrån. Men älskling, de sitter ju inte i huset. De finns ju i oss. Du har rätt. Mm. Men Pettersson då? Hur ska det gå med honom? Vadå ska det gå med honom? Ja, men han är min bästa kompis. Ja, men han får väl ta bussen till stan då? Den tar ju för helvete 14 minuter. Det är klart ni kan träffas. Det är nog tur att jag har haft dig alla år. Mm. Det är nog tur att jag har haft dig alla år. Annars kanske jag hade varit statsminister nu. Ja. Eller något ännu värre. Mm. Ska vi slå till då? Ja. Varför inte? Ja. Pappa och Lina sover redan.
Kan inte jag få ligga hos er? Jo, men självklart. Kom. Ja, absolut. Kom bara. Vill du att jag ska berätta en saga för dig? Det beror på vad den handlar om. Brevbärare såklart. Det var en gång för länge, länge sedan. Innan mejlen kom och förstörde allting. En ung och stilig brevbärare. Som skulle dela ut ett brev högt uppe på ett berg. Och på berget bodde en drake. Och draken, han vaktade Folkpartiets högkvarter. Där dagisbarnen grillades över öppen eld. Och lejon... Okej, förlåt. Nej, men... Ni får ta en saga imorgon istället. Jag måste sova nu för jag ska upp tidigt och jobba. Mm. God natt, Greta. Sov gott. Sov gott. God natt. Greta. Varken du eller jag har ju något jobb. Vad säger du? Ska vi gå ner i köket och äta glass med choklad och spela tv-spel? Ja. Du får ta den trasiga kontrollen. Varför då? Därför att du är yngst och det är mitt spel. God morgon. När gick du och la dig igår? Jävla Greta. Vadå, vann hon? Ja, vann och vann. Kan man inte ha roligt tillsammans utan att det ska vara en tävling? De allra flesta kan det, men inte du. Jag fattar inte vad hon har lärt sig allt det där. Jag menar, det ska inte kunna gå och skruva bollarna i det här spelet. Jag tänkte att vi skulle berätta det för dem nu. Nej, men snälla, kan inte få en match till mot henne innan du berättar för alla här. Om huset, om de vill köpa huset. Ja, visst, ja. Självklart, förlåt. Jag sitter framför tvn och tränar ifall jag... Nej, nu stannar du här. Det här ska vi göra ihop. Skärp dig nu, de kommer. God morgon. Jag hörde att du fick storstryken här, Gustaf. Okej, jag har ändrat med Lena. De kan bo i London istället. Vilken fin frukost ni har gjort. Firar ni någonting? Ja, det är ju så här att pappa och jag gärna vill fråga er en sak. Ja. För ni letar ju efter ett hus som är i den här prisklassen och i rätt storlek. Och det är ju det här huset. Vad menar du? Vårt hus, skulle inte det passa er? Va? Det går ju inte. Nej, jag förstår, det är för mycket. Men mamma och jag har bestämt oss. Vill ni bo här så är det ert. Ja, det är ju faktiskt lagom stort. Nära stan. Rätt prisklass. Ja, priset vet vi ingenting om. Jag vet inte, det känns lite konstigt att flytta in i sitt föräldrahem. Vad är det för konstigt med det? Titta på eskimåerna. De har kvar sina föräldrar hemma även efter att de är döda. De fryser in dem i stora isblock. För att aldrig behöva skiljas från dem. Och det där är du hittar på själv. Ja, det är möjligt, men det skulle kunna vara så. Men pappa, du förstår väl att i så fall så måste John och jag få göra det här till vårt hem? Ja, men självklart. Vill ni köpa nya kuddar i soffan så gör det. Nej, men var ska ni bo då? I stan. Men pappa, vill du det? Nej, men jämna med det måste man ju förstöra allt man byggt upp och älskat. Det var inte så jag sa. Nej, kanske inte exakt. Men okej då. Vi gör som mamma har tänkt ut, för det brukar bli bäst. Det är ett jättefint erbjudande, men jag tror att John och jag måste diskutera igenom det lite först. Ja, det är klart. Självklart. Okej, John. Alltså, i fred. Kom, Gustav. Alltså, Lena, jag vet inte. Gör vi verkligen rätt här? Det är du och jag. Vad kan gå fel? Ja, allt så länge jag är inblandad. God morgon, gubben. Har du varit ute och sprungit utan boll nu igen? Du borde också tänka på att hålla dig i form. Ja, det gör jag hela tiden. Om en vacker dag så börjar jag också. Pappa och jag har bestämt oss för att sälja huset. Jaha, vad kul. Ja. Jag går upp och tar en dusch. Nej, men gubben, vi ska sälja ditt barndomshem. Sälja det, Max. Men Max, håll ut. Du kommer att klara det, gubben. Finns det rena handdukar? Ja, hyllan längst ner. Ja, bra. Såg du? Han var tvungen att stänga av totalt för att inte gå sönder. Okej, mamma
mamma och pappa, vi har bestämt oss. Jag vet, ni tycker att det är för mycket. Okej, då, så då stannar vi kvar här. Vi tackar hemskt gärna ja till er. Ja! Jag blir glad. Pappa och jag vill så gärna hjälpa er med det här. Gustav, vart ska du gå? Nej, jag ska bara ta en liten promenad här. Jaha, jag förstår. Du behöver samla tankarna lite. Nej, inte alls. Men det är rea på midjeväskor på Husells. Och det är väldigt bra när man ska få golfbollar. Nej, men titta, här är de här husen jag menar. Nere vid parken, alldeles nybyggda med balkong. Och vi har ju enkelt rå med en trea. Ja, men en fyra då. Ifall du kan få loss lite från kommunen. Va? Ja, men jag menar, det måste ju vara en hel del projekt som blir billigare än ni hade räknat med. Och då finns ju pengar över. Du menar att jag skulle stjäla dem då? Ja, men det har väl folkpartister gjort i alla tider. Här är adressen till mäklaren. Gå dit och titta. Och tycker du om det, så gör jag det med. Men vad har hänt med dig? Så där brukar du aldrig säga. Jag litar på det. Jag tycker det är roligt att vi gör det här. Att det är du och jag tillsammans. Ja, visst. Förresten, vad säger du om det här då? Där kan man ha golfbollarna. Och här har man block och penna. Och här är cigaretterna. Cigaretter? Nej, men du röker väl inte? Nej, men jag tänkte att man kan imponera lite på ungarna som spelar. Jag måste gå. Kan du handla någon middag på tillbakavägen därifrån mäklaren? För jag tänkte att vi skulle bjuda John och Lina på något gott ikväll. Absolut. Som inte är hämtpizza. Vi ses ikväll. Ha det så bra idag. Visst. Och lycka till med utarmningen av barnomsorgen. Det känns verkligen fantastiskt där. Jag vet inte riktigt hur jag ska visa min tacksamhet. Gör ett försök, Jim, så ska jag tala om det räcker. Pappa? Nej, förlåt. Jag skojar bara. Mamma och jag har trivs bra här och nu är det er tur. Men är du säker på att du kommer att trivas på det nya stället då? Helt säkert. Jag hade inga förväntningar när jag kom till mäklaren. Men när jag fick se det här stället så kände jag att det var helt rätt. Jag vill ha mer chips. Vad skriker du om? Ja, jag ska ju bo här ett tag nu och jag är fortfarande ditt barn. Hämta chips. Och jag har fortfarande din pappa så jag har ätit upp dem. Pappa? Jag trodde du lovade mamma att inte köpa pizza. Jag har inte hämt pizza. De där inte jag hämtat, de är levererade hit. Det är ju en väldig skillnad. Hej, gumman. Hej. Nu har jag hälsat på alla grannar. Han med sittgräsklipparen också? Ja. Han ska inte hälsa på, han har slagit mig i krocket 2 gånger. Som är du. Va? Bodde inte du här när du var liten? Jo. Hur var det då? Ja, hur menar du? Ja, innan du blev sån här. Ordentlig och vuxen. Jag är inte ordentlig och vuxen. Du jobbar på bank. Där hör du, Max. Du är på fel spår. Döden där borta. Posten däremot. Värme, liv, lekfullhet. Kampan! Ja, vi måste ju fira lite. Trevligt. Ja, John har rätt. Men John, en liten grej bara innan du börjar dricka här. Ekonomi. Blir du nervös när jag nämner det ordet? Nej. Men alltså jag som säljer av huset och som pappa till Lina, vill du bara veta att du kan ro det här i land? Pengamässigt alltså. Hur ser ekonomin ut för er som viftar? Och dirigerar? Ja, om du vill. Ja, jag har en grundlön från Örebro kammarorkester på 30 månader. Och sen så beror det ju lite på hur många frilansuppdrag jag har som nu senast i London till exempel. Men sammanlagt blir det väl kanske runt 70. 70? Tusenlappar? Ja. Var har du dem? Hur menar du nu? Nej, men är det den lilla gröna väskan som du bär omkring på eller? Ja, nej, det är där jag har mina noter. Smart. Smart. Kom in, älskling.
Vi firar att vår ålderdom är tryggad. John här betalar allt. Nej, jag skojar bara. Vi firar vår nystart. Allas vår nystart. Titta, familjen samlas. Varsågod älskling, ett glas champagne. Åh, tack. Drick hur mycket du orkar. Ja, det är faktiskt John som bjuder. Nej, men vad fint, och champagne. Ja, alltså jag måste erkänna att jag hade mina tvivel. Men när jag kom till mäklaren så måste jag säga att du hade rätt. Jag visste det. Jag visste det. Och gott om utrymme också. Så Max får ju plats där. Du hörde att han ska flytta hem igen. Ja, de 3 veckor som hans lägenhet renoveras, ja. Ja, men du vet, hantverkare. Kan ta år. Om ens det räcker. Och det fina i kråksången, det är att vi kan flytta in direkt. Va, har du redan köpt den? Jajamän. Som du sa, vad väntar vi på? Ja, mig kanske. Jag var ju inte beredd på att det skulle gå riktigt så fort. Men vadå, finns det några bilder? Kan vi få se? Det är klart ni kan få se. Där. Lundins hus. Hade världens tur. De kom in och gav mäklaren uppdraget medan jag var där. Så jag slog till direkt. Allt vad du ville ha, älskling. Utsikt mot parken. En liten balkong. Och närmare stan är det också. 20 meter. Max, hjälp mig att bära över soffan här. Huset har så tomt i 2 veckor så vi kan bära över allting. Men, alltså, menar du att vi ska sälja vårt hus till Lina och Jim? Ja, varför inte? Kan vi backa där? Ja, du måste rätta mig där. John. John. Det går ju bra där. Menar du vårt hus? Ja. Men, ska vi sälja vårt hus till Lena och Jim? John. Kan vi ta en gång till? Men det är rätt. Jag ska säga fel namn. Hon ska rätta mig. Så är Lena. Men gud, gud, gud.